De har 5 timmar i buss. Det ska synas att vi är så jävla mycket hetare, så mycket piggare, springer, jobbar, sliter. Välkommen tillbaka till en ny video här på Fotboll 24 och kul att ni verkligen tycker om den här serien med BPU 16 så mycket som ni verkar göra. Det är också en kul serie att spela in. Det ni ser på skärmen, det är när kaoset hade börjat bryta loss. Ja, det var ju då det började ösregna och det var mer som vattenpolo än fotboll. Men det här är en extremt händelserik match, en underhållande match som har verkligen allting, så ni kommer tycka att vinnaren är rolig. Alltså det blir röda kort, det blir snygga mål, ja, kaosmatch, men en rolig match. Och hörni, snart kommer vi vara 70 000 prenumeranter på den här kanalen, vilket är fantastiskt. Så glöm inte att prenumerera om du är ny här. Det hjälper mig mycket, samtidigt som det här är den enda fotbollsrelaterade kanalen i Sverige som gör den här typen av videor. Jag har även anställt en redigerare från och med nästa video, så att det kommer komma fler videor oftare nu. Nu kör vi! Fotboll 24 presenteras av Skillsocks, den enormt sköna greppstrumpan som ger dig ett otroligt bra grepp i fotbollsskon, både på träning och på match, som gör att du kommer känna en skillnad du inte har känt innan. Uppskattas av både proffs och vanliga spelare för enorm komfort och hög kvalitet. Skaffa idag på skillsocks.com. Fan, där har vi tur. De är 14 över. En man som är sen. En timing. Jalla, jalla! Du är alla utom Mohammed här. Elis är här, Sebbe är här nu, Linda här, Alfa så här, Aaron är här, Adrian kommer inte, Noel är här. Charlie. Jo, Karolak är här. Är han här? Ja, jag tror det. Det var på året, gubbar. Ja, 14 över. Så nära att hamna på bänken. Tjena. Bra, den första vita dörren. Tanken var att du skulle spela höger in. Ja. Mohammed är sen. Hamnar på bänken. Du kommer gå in i backen och Gurra kommer gå in som höger in. Du startar som vänster mittback. Där du spelar förut. Känns kanske lite mer normalt. Inga konstigheter. Bra. Ja, exakt. Så att vi kommer in och drar laget av två ställen. Därför kommer du spela annat än vad vi sa igår. Är det okej? Okay? Okej, okay, ja. Bra. Ja, vi kör på. Yes, ja, vi har en ändring i startelvan. Ja, vi har ju som regel att kommer man sent och sitter man på bänken. Och två grabbar gled in med en minuts marginal så att de klarade sig. Mohammed, tyvärr 10 minuter sen, har inte anlänt än. Kliver du startelvan och börjar på bänken. Vad säger ni allmänt om matchen? För att ni började bra 8-0 mot Braga var det väl? Och sen GIF Sundsvall på besök 7-0 mot Sirius. Vilket borde ändå vara ett helt okej lag. Vad vet ni om GIF Sundsvall? Jag har ju sett Sirius, eller jag såg matchen Sirius-Sundsvall och Sundsvall spelade 4-4-2. Två starka forwards och ganska kompakt lag där de ställer om sylvast. Så det blir en tuff match för oss. Speciellt på den här planen också, en ganska liten plan. Där vi kommer få jobba med vårt spel ganska noggranna där. Ja, men 8-0 i premiärmatchen, var det liksom... satt allt som det skulle i den, kändes det bra i den matchen? Ja, alltså vinna med 8-0 är alltid kul, men ska man vara ärligt så var vi ganska överlägsna i den matchen. Så att vi ställdes inte på så stort prov rent defensivt. Vi hade en bra första press, vann tillbaka mycket bollar, hade ett okej offensivt spel. Gjorde ungefär det vi har tränat på, men jag tror det kommer bli en helt annan utmaning idag. För att Sundsvall som sagt, förutom AIK så tror jag väl att Sundsvall är det vassaste laget och utmanarna till att komma högt upp i den här serien. Det blir en bra match. Det kommer bli en bra match. En tuff match. Och tuff. Bra killar, yes, vi lyssnar en sekund. Bra, tja Victor, du ska inte in. Bra, som sagt. Sundsvall är förberedde sig A och O idag. Killar, tuff jävla match. Sundsvall kommer taggade som in i helvete.
pratade precis med deras ledare, varit här in en timme och 45 minuter, taggade. Vi måste vara minst lika taggade idag, eller hur? Vi har allt annat än 3 poäng, det finns inte idag, eller hur? Bra. Och som sagt, ställer in på att det kommer bli Brage förra veckan, det var en enkel resa, eller vi vann 8-0. Det här kommer bli jävligt mycket tuffare. De här slog Sirius med 7-0. De har satt Sirius ganska bra. Sen om det är hit och dit att de vill leka att de är ännu bättre. Men de slog Sirius med 7-0, så det här kommer bli en tuff match. Ni ser själva, vi är 12 man här just nu. Man hamnar i scen, vad innebär det? Man hamnar på bänken. Så startarna kommer vara Elis, står i mål. Backlinjen från vänster. Lind, Dennis, Sebbe. Gurra kommer spela högerving. Viktor vänsterving. Charlie Affe. Aaron Tia. Noel, Hampus på topp. Fabbe Mohamed börjar på sidan. Frågor så långt. Vi ska komma från U17. Vi spelar 3-5-2. Och sen 3-back, 2 vingar. 2 sittande, 6-8, en 10 och 2 forwards. Så att vi har pratat lite med det vi pressar. Hjälp Noel. I pressen, Aaron, Affe, Charlie, prata med varandra, Gurra. Vi andra har koll på hur vi spelar, eller hur? Så att vi hjälper honom. Samma sak. Sundsvall, vad var de bra på scenen? De har 2 forwards som är spjutvassa och sylsnabba. Så att där måste vara jävligt noggranna. Dennis, Sebbe och Ling. 2 forwards som kommer gå djupet hela matchen för att spela ganska enkel fotboll. In med bollen bakom. Samma sak, Elis, kan vi få dig i ganska hög position så att du är med där. Så att, som sagt, det här kommer bli en rolig tillställning. Men det kommer bli 10 gånger tuffare än matchen mot Braga. Så ställer in på det redan nu. Tiderna är matchstart 16.30, vi snackar 15.50. Så nu har ni lite lugnt, lite ledigt. Vi kommer in med fasta om 10 minuter. Sen har ni 30 minuter tills ni ska ombyta klara. Vill man gå ut och känna på planen, få lite luft, helt okej. Okay. Eget ansvar 30 minuter. Kör vi! Ja, kom igen! Du tar från ena hållet, Aaron tar från andra. Då tar Aaron hörnan där, då tar Victor där. Nytt konstgräs, så här ska du kunna gå och lira. När domaren blåser pipan, Noel, Hampus, full jävla press. Ska en hög press idag, då ska vi få andas en jävla sekund. Utan vi ska bestämma över hela matchen, gå ut och sätta en jävla press. Okej? Okay? Rent taktiskt, ni vet hur vi pressar, ni som varit med. Noel, Hampus, ni går upp och pressar mittbackar. Våra vingar är framåt utade, Viktor och Gurra. Det är ni koll på. När bollen lämnar mittbackens fot, då ska det höras och synas att vi går i press. Där ska vi vara jävligt noggranna i våran hemmaplan, vi ska diktera matchen. Nummer 2 som Falk varit inne på, flytta bollen. De är 0-5, de är lite större, lite fysiska än vi är. Vad gör vi då? Vi flyttar bollen snabbare. Jätteviktigt att få se Viktor och Gurra, full bredd, konstant. Flytta bollen i trebacken, låt bollen gå. Och där är också jävligt viktigt, Dennis, Sebbe, Lind. De har 2 väldigt duktiga, snabba forwards. Oavsett var bollen är på planen ska ni vara beredda om vi tappar bollen. Vad som kan hända defensivt. Ni ska självklart vara med och anfalla och göra allt innan vi har bollen. Men ni ska alltid tänka att de här killarna vill ha kanske en halv meter, en meter, 2 meter på dem i löpduell. Sista grejen där, det är en domare. Vad innebär det att vi spelar klart varenda jävla situation? Räkna inte med någonting, offside hit och dit. Spela klart, både offensivt och defensivt. Samma sak Noel, tror du offside? Spela på. Tills han blåser, för att det kan hända lite vad som helst. Samma sak Elis, man vet inte, det är en domare, det är svårt att ta offside och ta allting. Men, nummer 1. Vi vann 8-0, vi ska ett jävla go, snacka igång det. Från minut 1, vi sätter våran hemmaplan, de har suttit 4 timmar i buss. Om vi visar att vi är mer taggade än dem, då kommer de självklart tycka att det är jobbigt att vara här. 4 timmar i buss, det ska märkas att vi har laddat bättre än vad de har. Glasklart, Affe kapten som vanligt. Kör! Kom igen! Kör! Hampus, som var tänkt att starta, hade glömt matchstrumpor och därför valde tränarna att göra en sen ändring innan avspark. Bra. Rolig nyhet. Startar. Okej. Okay. Hampus kan inte spela med de strumporna. Ja. Då kliver du in från start. Som? Du kommer spela som 10. Ja, okej. Okay. Så kommer vi skjuta upp Aaron ett steg. Okej. Okay. Så att det blir lite ovan. Är Noel höger? Nej, Noel och Aaron på topp. Ja, just. Du går in på mitten med Charlie Affe. Ja, okej. Okay. Ja. Känns bra? Ja, det är bra. Ja, taggar vi igång. Ja. Det får aldrig ro riktigt, känns det som. Det är mycket hela tiden. Ja, där kom nästa ändring. Nu har vi en spelare som inte hade BP-strumpor. Så att då får han börja på bänken. Lite frustrerande, men så får man ha det ibland. Men det är väldigt bra ändå att ni är noga med det här. Ni tummar inte på reglerna. Liksom. Nej. Bra, vi kommer hit en sekund. Regler och O. Bra.
Kom en sekund, vi börjar jogga om. Ja, en minut. Vi ligger bra i tid. Bra. Aaron lyssnar extra noga nu. Bra. Nästa lilla problem. Hampus har inga BP-strumpor. Hampus börjar på bänken. Aaron går upp på topp ihop med Noel. Fabbe kliver in som tia. Aaron på topp med Noel. Fabbe som tia. Glasklart. Nu har det varit 17 ändringar. Nu gäller det att vi börjar fokusera på matchen. Det har varit kalanka fram tills nu. Du har haft skolavslutningen hit och dit, upp och ner. Nu är det seriefinal. Och vi har inte med strumpor, vi kommer inte i tid. Det är en jävla veckaklocka här och nu. Är vi lika förberedda som vi varit hittills så kommer vi torska med 7-0 vi också. Så att vakna direkt nu. Det är tredje ändringen idag. Tagga igång det rejält. Vi börjar jogga med en gång. Sätt igång det. Kom igen nu killen, nu kör vi. Hjälp varandra där ute nu. Fan, mycket jävla snack. 30 minuter kvar. Jävligt taggade, de ska möta BP, alla är laddade. Vi är regerande mästare i den här jävla serien. Så från minut ett, de har 5 timmar i buss. Det ska synas att vi är så jävla mycket hetare, så mycket piggare. Springer, jobbar, sliter, snackar med varandra. Noel är ny här, hjälp honom. Snack, snack, snack om jävla energi från minut ett. Med på det? Yes, är du med? Bra, tryck in, tryck in. Trampa, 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 Aaron. Det är hela vägen Gustav! Bra, André. Bra, kör! Nej, Gud, Viktor! Bra, inget fel! Rätt, kom rätt! Bra! Yes! Då går vi! Kom igen! Mycket bra, Viktor! Bra, Aron! Gabriel, in och organisera! Först! Där! Sverige! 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 Bra, Viktor! Rätt upp! Bra, andra, andra, andra! Bra, bra! Bra, bra! Jag behöver Aaron! Bra, med backlinjen! Tränat 7000 gånger på Grimsta. Bra, räkna in dem där ner! Bra, Lin! Bra, Danny! Bra, Lin! Oj då! Bra, Fett! Ja, yes, det går vi! Kör, Viktor! Ja! Bra, andra boll, Fadda! Bra, Viktor! Bra, blir rätt vän! Bra, Noel! Bra! Kom ut, Viktor! Viktor! Bra, då är det Viktor! Bra, ryggen nu! Bra, flytta igen. Yes, fortsätt flytta boll. Bra, utlin. Måste vara spelbar i nästa läge. Varför inte här? Bra, då går vi Noel. Kör! Bra, Noel, mycket bra boll. Men Gibbo, ägg utan. Bra in med det! Ja! Bra in med det! Mycket bra boys! Mycket bra boys! Bra Bubbe! Spela Aron! Ja. Bra Aron!
Fortsätt! Bra boys! Bra Viktor, bra dem! Bra Dennis! Bra jobb med fötterna, fötterna! Kom in Viktor! Bra! Bra Dennis! Dennis! Affe stannar! Affe ligg där! Bra Elis! Mycket bra Elis! Bra, rätt sida, rätt sida! Får vi komma rätt? Rakt ner Elis! Incentralt, incentralt! Bra Dennis! Rätt sida! Bra! Bra, då går vi! Han är bakom Elis. Ja, vänster Viktor, vänster Viktor, vänster Viktor. Oj, vad bra positioner, killar! Rätt vän! Ja, då går vi nog, Viktor! Bra, andra boll, Fabbe! Fabbe, vänster, vänster! Bra, Affe! Bra, var med Dennis, neråt, allt neråt! Kolla, felvänd, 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 yes! Andre Gurra! Ryggen! Ja! Aldrig, aldrig, aldrig! Bra, Affe! Spel ut! Bra, flytta boll igen! Kör där om! Gör då! Bra, här om! Flytta boll igen! Bra, spela först! Så är jag rätt vän! Bra Hedvall! Bra Hedvall! Bra boy! Med igen, med igen! Mycket bra Denne! Lugn nu! Då går vi igen! Spänningen! Bra vändning nu, vändning nu! Affe! Bra vändning Dennis! Bra, kom Viktor, kom Viktor! Fabbe! Bra ryggen! Oj vad bra lägg! Ja! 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 Bra gjort! Hela vägen, Viktor! Bra Gurra! Oj, vad bra Elis! Vi började bra, men nu satte vi bara varandra i skiten. Varför började vi bra? Vad gjorde vi bra? Hög press, vi vågade. Exakt, just de sakerna. Vi vågade, vi spelade bollen snabbt. Vi pressade dem uta helvete. De visste inte vad de hette första kvarten 20. Det här är samma sak. Orkar vi nu första 20 andra, då går vi lika jävla aggressivt och högt. För de kommer ge er chansen i första kvarten 20 och göra samma sak. Så första kvarten 20, samma jävla press, för den var fantastisk. Nummer två, vad är det som leder till att de kommer in i matchen? Det är att vi spelar lite för långsamt och vi spelar in bollen centralt och tappar den, eller hur? När vi får in centralt, centralt och slår en djupledsboll på Noel eller Aaron, det är nästan omöjligt. Vi ska ha en perfekt chip sådär. I det läget får vi in från högkanten, vänd på Viktor, vänd på Lin. Sen är det stängt där, då vänder vi tillbaka. Vi såg vi gjorde ett av våra mål, vi såg för dem att flytta. Är vi med? Så att om Gurra gör sin kille, Viktor. Sebbe, om du driver in med bollen, Viktor eller Lin. Så att vi får vändningen så de får flytta. För nu försöker vi chippa den centralt, tappa den. Sak nummer två. Här nere. Deras mål, skitsamma, vi släpper det. Det är sånt som händer, vi ska våga spela. Men det måste gå lite snabbare, för nu är det som att vi tar 7 touch. Sen lämnar jag över problemet till nästa. Antingen spelar vi oss ur och gör vi det ordentligt med 2 touch, flytta bollen. Men spela gärna ut den här, så löser vi problemet där. Att inte dribbla och bli bolltrollande i mitten.
sista tredjedel. För märker, vinner de en boll, då är det mål. Och det är det enda de har skapat hela matchen. Så jävligt surt att bjuda på mer nu. Exakt. Hittar vi inte centralt in på Rosario och Affe, Sebbe, Karolak. Alltså den bollen finns varje gång. Och därifrån behöver vi inte bara gå framåt, framåt, framåt. Utan vi tar emot den. Sen kan vi börja etablera på offensiv plan alla. Nu har vi mycket boll i backlinjen hit och dit. Försök få upp den i nästa fas. Är vi med? Och därifrån börjar hitta insticken. Och nu blir det mycket att vi fram och tillbaks hela tiden. Försök hitta upp den. Första forward tillbaks, ut på en kant. Och där kan vi etablera lite mer. Och vila med boll. Sen har vi lägen tryck, tryck, tryck. Vi har jättefina kombinationer där uppe ibland. Aaron och Noel. Och samma sak, Noel och Aaron, lite mer ihop. Vi har varit på er, ni måste vara lite tajtare för när vi tappar bollar. Och ni är här ute. I första läget ska ni ligga centralt, så att inte de kan spela igenom mot mittfält. Ni börjar centralt, sen när bollen går ut, då går vi. Sen ni börjar lite mer centralt, det var fantastiskt första 25. Sen blev vi lite trötta och breda. Där är samma sak, Viktor. Får vi vändning på Viktor, deras nummer 3, du kommer göra varje gång, våga utmana honom. Gör honom en, två gånger, då kommer han falla sen. För nu är han ganska aggressiv upp, det samma gäller dig Gurra. Bli spelbar, gör honom. Och om ni inte kan göra honom, bli rätt vän. Är du med Noel, då ska du löpa in bakom där. Du snabbar honom varje gång, samma sak för dig Aaron. Så Viktor, jag kan prata med dig. Bli rätt vän, antingen gör honom eller så spelar du in på Noel. Och sen, sista grejen. Ni märker, det smäller, det är en jävligt rolig match. Jävligt noggranna, de kommer komma ut den första kvarten. Och tänka att nu har vi chansen, vi ska trycka dit dem. En utskällning hittar dit upp och ner. Vi ska vara lika jävla taggade. Första minuten ska de känna att de kommer inte få en grej gratis. Första kvarten, de vill åka hem igen. Samma känsla ska vara första kvarten. De ska känna att det här är så jävla jobbigt. Vi ska flytta bollen, vi ska smälla på. Vissa med gult kort, ta det lite lugnt. Gurra, Sebbe. Och fortsätt snacka hela tiden till det här. Jättebra första halvtimmen. Vi snackar med varandra hela tiden. Fortsätt med det. Första kvarten som sagt, jävligt viktigt. Okej? Okay? Bra, kör vi igen nu. Följ brett! Bra, släpp på bollen igen! Ryggen nu, ryggen nu. Bra, Martin! Oj, bra boll! Vi flyttar igen! Låt oss springa! Bra, BP! Oj då! Mycket bra, killar! Tryck den utåt! Det där är inåt. Bra, nu kommer vi därifrån. Yes, nu går vi! Jag ska inte släppa igenom. Bra, inte tjuva, Viktor! Bra! Bra, Viktor! Bra, Sebbe! Bra, Nordin! Ja! Jävla bra, Elis! Exakt, hitta lugnet nu, Borg! Offside, måste det vara! Bra! Killar, lite mer lugn! Men spelet! Spela enklare! Kom in här, Rolf! Noe! Ja, Gör det! Jävla bra, Jo! Nej! Lin! Håll igång! Mycket bra boll! Kostade! Ja! Fortsätt flytta bollen! Goja Bergi! Ja, det är fint. Jag vet att det är enkelt att säga när man har tillgång till repris, men jag tycker faktiskt att det är ganska tydligt att det är på boll och alltså inte frispark. Vad tycker ni? Skriv i kommentarsfältet. Hej!
sidan. Så ja! Bra! Är de? Tre, central! Mot mål! Gör det, gör det, gör det! Kom ut, kom ut! Kom ut, kom ut! Kom ut! Kom ut! GIF Sundsvall hade en väldigt tung inledning av första halvlek men kommer ut i andra halvlek med mycket energi och kämpar på. När de sedan får med sig en utvisning på BP så lyckas de även då sedan att kvittera till 3-3. På slutet av matchen så var det mer vattenpolo än fotboll, för regnet öste ner och det var kaos. Och det gick knappt att spela fotboll. Men båda lagen var tvungna att anpassa sig efter situationen. Och jag måste säga att BP hade svårare för de här väldigt speciella förutsättningarna än vad GIF verkade ha. GIF, ja, de liksom klarade av det här brunkiga spelet. Medan BP hade svårare att anpassa sig. Varmt duscha, så ses vi på tisdag. Bra jobbat. Bra, kolla, bra jobbat. Kolla sen på videoklippet. Kolla, kolla. Alltså, bra. Du ser hur vad foten är. Det var konstigt. Det är sjukt. Det är mer Madrid. Det var fan mer vattenpool än match. Ja. Det gynnar inte er när det blir vattenpool.